Och mappen är Cactus Valley. Och uppe till vänster har vi Protossen Five Fist. Woo! All right. Nere till höger har vi den store ledaren Coldon. The man, the myth. Yes. Han är taggad, kan man säga. Ja. Han är taggad på det här kåset, men jag ska ändå samtidigt säga att han är nog lite nervös också. Ja. Jag tror det. Han vann ju förra kåset, så att... Ja, jag vet inte. Han har ju en titel att försvara. Det är riktigt. Men jag tror det kommer gå rätt så bra för honom ändå. Grejen är typ att han har inte spelat så mycket. Nej, precis. Men det är ingen ursäkt heller. Nej, det är ingen ursäkt. Jag har ju mer eller mindre bestämt att jag ska ju... Ja, jag kommer ju kriga. Jag kommer inte ge mig så. Det är helt rätt. Ja. Okej, vad ser vi? Vi ser Firefist. Han gör en early scout här. Väldigt early, ska jag säga. Yes. Ingen pylon. Jag har någon plan här. Det ser ut som... Kan det bli en proxy? Där kom pylon. Jag vet inte riktigt... Det här kanske tänkte jag en proxy först. Han hoppades på att kolon ska vara upp till höger. Ja, visst. För att hans pylon är lite delayad och han flåtar ju på grund av det rätt så mycket mineraler redan nu. Mm. Men nu hittar han honom. Får kolla, sneaky-beaky. Sneaky-sneaky, men... Kolon... Han såg det. Han är ju masterless, han vet ju. Vadå? Ja, han såg det. Spot on. Och han drar SLIs direkt. Yes. Han är kom igen nu, Johan! Johan! Han vill ju komma ut i Cannon Rushen. Ja, han låter den gå upp. Ja... Nej, han backar. Han får upp en Forge hemma. Yes. Det var ju ett försök till en Cannon Rush. Ja. Hade han inte blivit blockad med sin första pylon, hade han kunnat haft sin Forge nere tidigare. Och då hade han kunnat göra lite skada i alla fall. Nu kommer han ju även visa för Marcus var han spanar. Ja, oh, visst. Så att, två kan... stycken defensive cannons också, så nu är det jävla lite striga. Tre stycken. Och Marcus Colon kommer ju att se detta, och hade jag varit Colon så hade jag varit rätt så nöjd med den här wallen. Ja, absolut. Vad ser du? Jag skulle nog vilja se att CC kommer upp nu. Eller så kör vi en till gäst då kanske. Renet, jag tror att det kommer komma en CC nu för att... Firefist har precis lagt ner, vad blir det? 450 mineraler på tre kanoner. Mm. Han har misslyckats med sin cannon rush också och hans gateway har precis startats vid 4.30. Så att det finns egentligen ingenting som kan... stoppa, vet du, nu kollar för att köra till och med en double expand med CSO. Verkligen få upp CV-counten superfort. Ja, mycket riktigt. Vi kommer se det också, Mackan. Han kör upp sin CC. Stort, han vaknar bara. 500 floatar han. 550. Kom igen då. Ja, vad gör han? Och... Ja, det vart Helions istället. Där kommer den. Mm. Ja. Yes. Som sagt, Helions. Jag vet inte om Helions är rätt val. Ja, alltså, det är i så fall om man... Där ser vi. Jag sitter och tänker att om hon blir en droppa. Jo, men han har ingen starport. Eller nej, på väg upp nu. Mm. Han hade kunnat... han delayade sin CC lite ju. Han förlåtade pengar för att få ut de här Heliansen. Jag hade hellre sett att han väntar till sådana fyra, eller får typ sin starport och sen fyra Helions och sen gör droppen i baksidan av Firefist bas. Oh, för det finns ingenting de här Helions kan göra egentligen. De såg egentligen bara vid ett torn och där står ju redan en marine, så att... Ja. Det är kanske lite autopilot. Ja, exakt. Det är förmodligen. Och det är... Ja, visst. Safety first. Man vet aldrig med Firefist. Han kanske har någon fin liten proxy någonstans. Ja. Ja, han håller på. Han drar upp sina pros i alla fall. Så han är på gång. Ja. Yeah. Man kan se ingen expansion.
Ja, Mackan, han mackar upp. Det kan man säga. Ja. Ja, vi kommer nog mycket troligt se en drop harassment. Fyra Hellions i en dropship. Ja. Och det kommer bli... Ja, får vi upp en stalker nu, då kan det hända. Då kan det bli... Annars kan det bli väldigt, väldigt jobbigt. Fifis vill jättegärna expanda. Och Cole, de vill ha en väldigt fin line-up mellan de här båda brinner träd också. Och då, en chansning. Åh, nej. Han hade mineraler, han hade kunnat göra det om han varit tillräckligt snabb. Yes. Men här kommer droppen i alla fall. Och han queuar upp fem stycken stalkers. Nu är vi på gång här. Nu mackar han. Han mackar. Hur känns det nu då, Emil? Kalaskuppen har officiellt börjat. Vi kommer ju spela hela oktober, kan man ju säga. Jajamän. Varje helg i oktober, och så avslutar vi live. Eller live, ska man väl säga. Ja, det är ju... Vi avslutar med ett kompislag. Yes. Vi träffas allihopa i Stockholm. Ja, där semifinalen och Grand Final kommer att spelas. Och yes. Också prisutdelning. Ja. Och lite vuxenläsk kanske. Ja. Så att nej, det låter, alltså det kommer bli en sjukt rolig månad. Ja, visst. Riktigt roligt. Och scan. Nu är droppen. Yes. Scan och dropp. Nu är det på gång. Jag säger att det inte är någonting som står och väntar på droppen. Han kommer se Stargate på droppen. Och droppen kommer upp. Kolla läget. När det verkligen kollar så att Helion ser redo här. Inga problem. Där är de. Har vi, vart har vi stort? Jag vet inte riktigt, vad är det han vill göra med dem? Ah, det var ett helvete. Ja, det måste vara typ att han var osäker på om det fanns någon med. Eller han ville se vad han med var, men han hittade ingen med. Så då hade han ju tiden att göra om dem till helvete. Okej, förtalar med honom. Fått picka, men man släpper inte ner dem. Ja, jag vet inte, alltså. Förlorar han medverkan så det är svårt. Och det är nära. Ja, det är nära. Ja, han kommer ut, men bakom detta. Oj! Inte ens ett GG. Nej, lite... Oh. Är det salt? Är det saltet? Är det saltigt? Yes. Men detta var en väldigt snabb match och grupp B börjar ju inte förrän som 20 minuter, så vi kanske är inne på en rematch. Ja, visst. Så... Vi provar. Kolla om spelarna är med på det. Vi ska se... Ja. Ja, men det är bra. Jag förstår dig, grabbar. Johan, 9 år. En väldigt ambitiös ung kille som... Han spelar StarCraft på morgonen innan han går till skolan. För att kunna hinna med. Det är, jag vill säga att det är riktigt, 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 riktigt kul att se att en sån ung kille har ett intresse och faktiskt också förstår. Ja. Ja, han har ju koll på basics. Och han vet ju också vilken bild som är den bästa bilden för Protoss, och det är Cannon Rushen, så att han... Ja. Så att, nej. Ja, men det är jätteroligt. Mycket potential. Jätteroligt. Och nu vill vi ju se här då. Vi har Johan, 9 år, en av våra nya kompisar. Och så kommer vi även se, förhoppningsvis då, Johans pappa som har lärt han StarCraft. Han kommer förmodligen också hoppa med här. Mm. Sen, då håller vi ju på att övertala mamman där också då och börja köra. Ja, det är... Ja, det är familjespel. Ja, det hade varit riktigt kul om hela familjen hoppa på spåret här. Uppe till vänster på koda har vi Firefist. All right. Nere till höger har vi Coldon. Tidig probe. Väldigt tidig. Det kan funka bättre den här gången. Och yes. Nu kommer supplyen. Ah, ja, han kommer se den. Han kommer
inte att missa det, Marcus. Han ser den kommer upp. Oh, väldigt obvious. Vad är på gång? Han fejkade den. Ser du det? Oh, jajamän. Nu har Marcus förlorat Mining Time, så nu känner jag, jag tror att... Oj. The Mind Games. Han letar efter Provendog fortfarande. Ja, oh, kolla. Marcus har fortfarande inte sett det. Ja, oh, där ser han den. Nej! Nej! Han har bara skippat den. Ah, han har inte fått upp en Forge heller. Han har ingen Forge heller. Nej, åh. Oh. Ja, lite nervarna. Det är så mycket på spel. Så han glömmer den viktigaste byggnaden vid en cannon rush, och det är Forgen. Vad gör han bakom detta? Han bygger inte probes, han börjar bygga probes nu. Vad är det han slänger ner? Vad slänger ner för någonting? Är det Gateway? Nu vill vi se en Gateway. Är det Gateway? Jag vill ändå klassa den här öppningen som en hashtag mindgames. Absolut, jag tar absolut, absolut. Johan har en plan bakom det här. Yes. Han har ju en plan. Jag misstänker att vi kommer att se Void Race. Jag vet ju att det är ju oftast Johans go-to-build. I ren Protoss-anda så tycker jag ju de är otroligt bra att använda. Ja. Så att det är väl, ja. Då är frågan om det är 2-base eller 1-base. Han har inga gaset, så... Ja, exakt. Det är intressant att se. Ja, Chrono Booster ut Pros. Marcus blir inte, jag blir cannon rusher på low ground när han bygger sin CC. Så... Det är, han spelar säkert. Det är bra. Jag vill ändå tycka det är så kul att se, precis som du säger, att Firefist förstår verkligen spelet. Han förstår liksom Protoss roll i StarCraft, och det är att göra de här sneaky, sneaky builds liksom. Exakt. Så att han är... Han har säkert sneglat på SOS. Ja, men absolut. Det kan jag nog nästan garantera. För jag vet, han är ju en riktig kompis, kan man säga. En riktigt StarCraft-eldsjäl från sin ålder. Han kollar på streams, han känner till de spelarna. Han tycker om att prata om dem och diskutera hur det går till. Så att jag tycker det är otroligt kul att se, faktiskt. Det tycker jag. Ja. Nu ser vi lite aggression här från Mackan. Ja, lite pressure här typ. Han vet om att... Jaha, han backar. Vi ser en marine push. Ser sig bakom. Double gas. Vad tolkar vi? Vad tror vi? Jag vet faktiskt inte vad han ska göra med double gas. Det kan vara... Jag vet inte varför han gick double gas. Han har ingen... Han har ingen factory bag, i och för sig, så han har inte fått gasen tillräckligt än, eller tillräckligt till factoryn ännu, men... Det kan vara... Nej, i och för sig. Oh, supply blockad. Firefist där. Den är snart över den blocken. Där kommer i alla fall factoryn. Så double gas här. Det skriker Banshee typ. Mm. Eller någon Widowmind-drop shenanigan. Jag vet inte om han plötsligt mycket gas. Han står rätt så bra på rampen ifall det kommer en probe. Oj! Jag samlar lite spam också. 4-3-3-4-4-4. Kan man se vad han ska göra där. Där har vi dem. Hans kommandon. Alla bör pausa streamen och take notes om ni vill veta om man kan få såna här APM som Maggi utan att göra någonting vettigt med sina marines. Forge kommer upp, mer en till gateway. Vi ser inget tech där och ingen warp-gate-tech. Nej. Han skaffar lite av allt möjligt, men han uppgraderar ingenting och han producerar ingenting så här direkt. Här kommer surrogaten. Är det voids? Är det cannon? Det är cannons i rampen. Mm. Och sen kommer void racen, och där är cannonerna. Ja, det är bra, det är bra. Spelar säkert. Och de här marines kommer inte kunna göra så mycket mot det. Om de är snabba nu så. Yes. Alltså, Sellat går ut, visar dominans. Ja. Mackan backar direkt. Direkt från voiden. Yes, det är mycket. Double Stargate Void Rape, en bas och en gas.
En Voidray kostar väl? Hur mycket kostar en Voidray gas? Är inte det typ 200 eller sånt? 150? 150, eller 200-150 de kostar eller sånt? 250-150, så att det... Yeah. Ja, det blir ju, det blir svårt det här från med två stargates. Nu har de en, ska jag tro. Nej, han har inte mineralen dock. Den där hemma hos Mackan då? Där är Boyreset. Hemma hos Mackan. Upp med en tur. Mech. Det är mech-spel då. Det är lite busigt. Det är någonting... Vi spelar Arkham och det går ju. Och då kör vi mech i varje matchup. Mm-hmm. Med Liberators och hela köret liksom. Och jag tror att han har blivit lite inspirerad av det. Och sen har jag alltid Marcus favoritspelare genom alla tider. Oavsett, alltså, trots att många tror att det är Paul, så är det inte det, utan det är faktiskt Avilo. Oh. Så att Marcus tänker make it happen nu mot den här Protsen. Ja, det var det då. Okej, jag förstår. Även om med sin väldigt passiva mech heavy Raven-spel, yes. Det är alltså förebilden där. Någonting som talar mot Marcus, det är att när vi körde Arkham och det går, det är att han vägrar typ bygga någonting som skjuter uppåt. Men hon får så typ 15 minuter av matchen. Ja. Och jag bara, måste ha Vikings, eller Thor, ge mig en Thor eller någonting. Han bara, nej, jag vill gärna ha typ, jag måste ha typ 13 tanks på marken innan någonting händer. Mm. Och det talar ju mot honom i den här matchen, i och med att den armadan är på väg. Exakt. Så att han har två gaser nu i alla fall, Johan, så att nu... Ja. Yeah. Ja, vi ser väl någorlunda bra production ändå, ska man säga. Nu vill vi se, han floater ganska mycket. Och lärt att notera att direkt efter den här matchen så kommer vi gå in i grupp B, kompisgruppen. Så att don't go anywhere. Sagas pappa mot Stan. Ja, så samma, han kör vi nu random. Så att, det kan vara kul. Få se. Ja, verkligen. Nu har vi tanks uppe här med det här. Får vi se. Nu ser Marcus att det är Void Race och han går in i Widowmine production direkt. Mm. Det är en snabb lösning. Och drilling class på det. Det är en snabb lösning till det där. Mm-hmm. Vi får efter. Blue flame helvete. Helvete, pretty good unit. Och då kommer Volga ut här. Och Mackan reparerar. Här är problemet, han har ingenting som skjuter upp mot. Ja, Microsoft, Renewal. Ja, det kommer Widowmine sen också. Ja, han är nog upptagen hemma. Ja. Åh, där. Widowmine, pretty good units. Ja, det var lite salt. Det var geget. Inget geget. Inget geget.